men gud. Nej, ser jag trött ut? Nej, gud, du är jättefin. Du är faktiskt inte helt olik med mamma. Jaha. Ja, ni har en sån här likadan... Jag har den där. Ja, just det. Bekymmers... Ja, blinkan, ja. Exakt. Jaha. Jaha. Sen är ni ganska lika här under också. Men hon syr på handen sina påsar. Jaha. Ja, ja. Ja, men det... Det är bra att veta, tack. Ja, men jag tycker det är så fint och naturligt att du låter det vara helt och hållet i ansiktet. Mm. Det börjar bli ganska trendigt bland äldre kvinnor att man skippar botoxen. Mm. Det är bra. Veta att man har ett moderiktigt ansikte då. Ja, gud ja. Och om du skulle vilja ta bort det någon gång så är det ju bara klippa lugg. Det kan man göra. Nej, jag fan, lyssna här. Du kan aldrig lita på en kvinna med lugg. Nej, men. Va? Ja, men kvinnor med lugg har något att dölja, det vet man. Alla pratar om det. Under luggen är det takras. Nej, Lotta. Mm. Säg ärligt. Borde jag göra något åt mitt ansikte? Nej, men sluta nu. Nej. Jag tycker du är fin. Tobias tycker du är fin, precis som du är. Och det viktigaste av allt, vi ska skrumpna tillsammans. Om du börjar klutta i silikon, då är vi färdiga med. Nej, men silikon menade jag. Ja, men och tänk på dina stackars döttrar om du kommer och säger så här. Åh, ni är så fina, precis som ni är båda två. Jag har gjort en helkroppsrenovering, men alltså, det handlar inte om att jag har skeva ideal. Alltså, vi har bara ett face och det får vi leva med. Men det finns gråzoner. Vad är en gråzon? Vet du de här jäkla hemorrojderna jag fick efter Gustavs förlossning? Lägg av. Har du fått tillbaka hemorrojderna? Nej, men de har aldrig gett sig av. Jag fick en riktigt stark kräm som gör att musklerna slappnar av och påsarna krymper. Den kan du ha i ansiktet. Mm-hmm. Tack för mig. Ett Hollywood-trick. Ska jag skärtsalva i ansiktet?